Ja, jag var ordförande för Sveriges unga katoliker i 2 år. Den tiden var fylld av planering av läger, styrelsemöten och mycket funderingar över hur ska jag locka andra unga katoliker att faktiskt komma till kyrkan, komma på våra aktiviteter och vara del av den här gemenskapen som vi har i SUK. Jag började gå i kyrkan redan som barn med mina föräldrar och jag har hela tiden varit mer eller mindre praktiserande. Det går ju sådana svackor i tonårsåldern där man känner att nej, men, tror jag verkligen på det här, tror jag inte på det här. Man funderar, man tänker och i den svackan har jag själv hamnat, men jag hittade tillbaka. Så jag hann inte gå så långt ifrån, utan jag var alltid i närheten av kyrkan, men min tro har växt från och med att jag var 18 och mer genom SUK. Det viktigaste för mig i tron är faktiskt att man, att jag har mitt egna sätt att be och mitt egna sätt att känna Guds närvaro i mitt liv genom att bara blunda ögonen och tänka. Eller stänga av tankarna också ibland, det funkar med. För då börjar allting flyta till mig istället för att jag faktiskt ska be om saker och tänka på saker. Då känner jag att Guds budskap kommer in i mig. Så. Jag kan säga så här, i början var ju ungdomar och en del katoliker förargade över det här på besöket. Eftersom man trodde att liksom påven är här för att fira reformationen och splittringen. Men det är ju inte så, vi firar den vägen vi har tagit tillsammans. Vi firar den här enheten som man har kommit till. Vi kommer kanske inte bli en kyrka inom en väldigt snar framtid. Men vi har det som mål och vi arbetar för det. Och nu har det gått 50 år som påven, lutherska kyrkan, samarbetat om det här. Och jag tror att i och med att påven nu firar mässa imorgon för katolikerna och väldigt många unga katoliker också har rest hit för att fira mässa. Vi på SUK anordnar tillbedjan ikväll för att förbereda oss andligt inför påvebesöket. Vi är med på eventet idag. 40 av oss har varit med på ett evenemang hela helgen, ett läger tillsammans med Svenska kyrkan med 40 unga lutheraner. Där vi faktiskt pratat om de här 5 imperativen och vad innebär det här mötet med påven, med lutherska kyrkan. Varför gör vi det här och vad är syftet? Och istället för att sluta tänka på våra olikheter, vilket var ganska svårt i början av den här helgen. För att hela tiden ville vi prata om det som skiljer oss åt. Men sakta men säkert märkte vi också att genom våra olikheter kunde vi faktiskt sjunka in och prata om våra likheter. Precis, informationen som ligger ute om livsstilen är väldigt liberal till det extrema skulle jag tycka som person. För jag tycker till exempel sexuallärare kan man prata mer om kärlek, om att ta hand om varandra. Man behöver inte förbjuda någonting och man behöver inte öppna upp för någonting, väldigt breda portar. Utan mer prata om hur tar vi hand om varandra som människor. Och det tycker jag skulle bidra till en lite mer okej syn för oss katoliker men också för andra kristna som också brottar med sådana frågor. Jag tror definitivt att ungdomar kommer bli stärkta av påvebesöket. Vi märker ett sug hos ungdomar, speciellt vad jag kan se och ur min, liksom, de jag arbetar med är just katoliker. De senaste åren har vi funnit ett större sug. Det är fler deltagare på våra aktiviteter, det är fler ungdomar på kyrkbänkarna. Man är intresserad, man är nyfiken, man kommer och man har sina frågor. Man liksom sitter inte bara där och nickar eller liksom somnar. Utan det är alltid heta diskussioner, det finns utrymme, det finns andrum, man vågar ställa sina frågor. Och gör man inte det så har vi de här stängda lapparna som man kan lämna i en låda och så besvarar prästen anonymt på de här frågorna. Och katolska kyrkan i Sverige växer och det är inte tack vare invandringen bara skulle jag säga, det är tack vare att ungdomar också har börjat dra med sig sina föräldrar till kyrkan.